går vi in norr och nu ska jag bli farsa. Yes! Alltså, jag är lite osäker på vem det är. Jag tycker det ska bli kul. Jag skojar. Det är inte du att jag precis sa att jag var osäker på vem som var pappa. Nej, det är inte pappa. Jag är osäker på vem det är. Idag ska vi till socialtjänsten och kolla eller godkänna att jag ska bli pappa. På papper. Hej, välkommen. Tack så mycket. Välkommen, Lena Andersson. Tack. Jaha, ska vi gå här? Spännande. Ja, lite pirrigt här. Det känns lite konstigt, måste jag säga. Det är sjukt att man ska behöva åka dit och ja, jag är farsa liksom. Ja, du har varit farsa längre än nu liksom. Ja. Alltså för dig, du är ju redan farsa. Du behöver inte skriva på de här papperna för att bli farsa liksom. Nej, precis. Det är det som känns så konstigt. Att det är värsta processen liksom. Jag är ju farsan liksom. Det är jag. Eller hur, älskling? Det här faderskapet då, det är då själva bekräftelsen. Mm. Där du bekräftar, jag bekräftar att jag är far till barnet. Mm. Och det sista pappret är då anmälan om gemensam vårdnad. Har ni ID-handlingar med er? Mm, jag har. Jag har inte. Det måste man ha. Mm. Det är klart man måste ha ID-handling. Kan jag komma och lämna den senare ikväll? Eller alltså eftermiddag om vi åker hem och hämtar den och sen kommer tillbaka? Ja, för att, ja det kan du göra. För att då kan inte jag skicka det här förrän imorgon. Alltså jag är ju en ganska slarvig människa överlag. Jo, men det är jag. Jag kollar inte en extra gång på tider. Jag skulle inte säga att jag är en lat människa, men jag tror för mycket på att jag vet. Ja. Jag tror att jag har koll, men så har jag inte det. Ja. Är det här någonting som vi ska skriva i då? Nej. 4200 vägde han. Mm. Och då tar man den här födselvikten och datumet som man är född. Och då får man upp den här tiden. Någonstans mellan 17, 11, 12 och 17, vad står det? 12, 17, 12, 23 har han blivit till. Aha. Så det är bra om ni var på samma ställe då? Ja, det var väl... Gud vad svårt, det här har man inte ens tänkt på. Vad sa jag? Men 17, 11, 12. Jo, men det var för det var ju... Alltså, jag tror att det var på... November. Det var ju julafton. Va? Nej. Nej. 17, 12, 23, det är dagen innan julafton. Ja, precis. Ah. Men jag får mig att det var på julafton. Mm. Ja, det räcker. Kan jag diffa på någon dag eller två? Det var det absolut inte. Nej, okej. Jimmy skulle skoja till det där mitt i allt och säga, men då han blev till på julafton. Liksom det datumet var inte ens med i mellanspannet. Nej, jag vet, där. Men det var en dag ifrån. Ja, jag tänkte på det, men det var något att det blev lite fel där. Ja, men det var lite obehagligt för mig för jag bara nu tror hon att jag har liksom varit otrogen typ. Ja, jag är med. Ja, 2018 2016. Perfekt. Då är det faktiskt klart. Wow. Tack så jättemycket för idag. Tack ska ni ha och stort lycka till. Ja, tack så jättemycket. Till och lycka till Aron. Just det, lille Aron också. Har du några problem föräldrarna så ringer du mig. Ja men det är bra. Så har du arkivet där. Ja.